Hej, välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Dags att titta närmare på våra wedge-shot. Problemet jag ser många golfare ha, nämligen vår bollträff. Vi kör med en gång. Jag har ett slag här som är runt 30 meter framför mig. Ett läge som jag vet att många golfare har ett problem med av olika anledningar. Men framförallt det jag ofta ser härifrån är ett problem med en bollträff. Många gånger tror jag, för att vi har en liten halvdålig bild av vad det är jag vill uppnå med det här slaget. Många golfare kommer in i det här slaget med väldigt mycket som jag säger skaftlut. Alltså jag är på väg att slå väldigt mycket ner på bollen. Vilket kanske ska försöka vara någon sorts säkerhet för att jag helt enkelt ska träffa bollen så bra som bara möjligt. Men det vi ofta offrar då, det är helt enkelt att jag kommer ha svårt att kontrollera det jag kallar lägsta punkten. Och inte för att lägsta punkten inte kommer i marken, men många gånger kommer den lägsta punkten hamna framför bollen. Vilket innebär att klubban fortfarande är på väg ner när jag väl träffar bollen, vilket gör att jag antingen kommer att träffa den väldigt, väldigt tunt eller var tvungen att på något sätt kompensera för att överhuvudtaget träffa bollen någorlunda rent, och då riskerar jag istället de här härliga duffarna som kan komma ur det här läget. Så ett överdrivet mycket skaftlut i de här kortare slagen skapar ofta väldigt mycket problem, speciellt med våra wedgar. För faktum är att jag vill ju se en någorlunda neutral klubba från början, det vill säga att skaftlutet är närmare noll. Och min tanke när jag slår de här slagen är också att när jag kommer tillbaka till träff, då vill jag att det skaftet ska vara tillbaka till samma position. För det innebär att jag kommer ha lättare att helt enkelt placera den längsta punkten vid bollen, under bollen, använda bouncen på sulan, eller använda bouncen på klubban ska jag säga. Och på så vis få en bra och kontrollerad bollträff där den längsta punkten är precis där jag vill ha den. Så bollen bak med mycket skaftslut innebär ofta att jag kommer få ett problem att kontrollera det som är den längsta punkten, och det innebär i sin tur att bollträffarna kommer bli väldigt blandade. Istället försöker vi sträva efter att bollen har vi ungefär mitt emellan fötterna, kommer tillbaka med ett någorlunda neutralt skaft så härifrån. Tillbaka till ett neutralt skaft, gärna med hjälp av att kroppen driver. För att se till att jag får den där lägsta punkten vid bollträffen. Och därifrån brukar jag kunna göra en hel del på resultatet i de här slagen. Bra sätt att verkligen se till att vi får tillbaka klubban till det neutrala skaftet. Och därifrån, kolla, du kommer lyfta bollträffarna så väldigt, väldigt mycket. Så vi börjar, boll mitt mellan fötterna, skaftet rakt upp i magen. Använd kroppen för att komma tillbaka, skaftet rakt upp i magen när vi träffar. Det gör extremt mycket. Prova det. Tycker du om det jag gör här på www.golf.se, rekommenderar du verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Då missar du ingenting jag gör nu. Eller i framtiden. Det här är gratis och kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så länge, tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör bort.